välkomna till Sigpunkt. Vi gav upp på det där med slå på folk och tänker nu mera vara lite mera indie. Vi ska lite mera tänka på folk istället. Lite mysiga. Det här är ett av mina favoritspel, säger jag. Of all time eller bara på Xboxen? Xbox 360? Definitivt är det ett av mina favoriter till Xboxen, men det är också med på min topplista över bästa spel. Okay. I really like this game. Ja, men jag bor ju med dig så jag vet det. Men nu kör vi! Ja, kick it. Du har spelat det här förut men du har inte spelat färdigt det. Jag spelade en liten bit. Jag spelade en liten bit men jag gick vilse. Och vi hade litat din sparfil och började från scratch nu. Precis. Jag minns inte allt i det här spelet. Så jag kommer inte vara som en guide åt dig. Utan vi får tänka att det bra. Du, jag tänker att du är en ganska dryg guide. Det kan nog stämma. Åh, han är så söt, Gomez. Du vet vad det är för tavla han har, va? Vad är den här som är bakom trumsetet? Ja, det är startskärmen från första Zelda-spelet. Fast det står inte The Legend of Zelda, men det är samma klippformation och vattenfall. Åh, vad gulligt. Jag gillar trumsetet. Ja, med Polytron-loggan. Alltså, generellt, den här kroppsformen är bara, I love it. Ja, jag tycker det här spelet är bland det finaste som jag har sett på länge. Men du vet, det är ju som de säger så här, alla vi indiespelare så här, åh, pixel, åh! Men alltså, det är ju också, det är inte bara att det är välpixlat. Det är att det är så himla alltså art direction i det. Alla krumelurgrejer, alla små detaljer. Ja, ja, men precis. Som den masken som kryper under skylten. Ja. Det Jag minns inte de här instruktionerna, men gör som de säger. Walk up to the mailbox. Behöver kolla lite snabbt på kontrollen för att jag har spelat med någon annan kontroll nästa gång. There Gomez. Please meet me at the top of the village. I have something very important to tell you. Today is a special day. Geezer. Jag minns inte det här brevet. Det kommer jag ihåg. Det här är ju början. Just det. Och söta små ljudeffekter. Alltså, det blir helt till mig. Man pratar ju om skaparen. Framförallt om Phil Fish. Ja. Rätt mycket på nätet. Och senaste grejen är ju att folk kan ju tagga saker på Steam. Man kan, just det, ja. Och då är det skitmånga som har taggat det här spelet för att de inte gillar Phil Fish. Och jag har försökt lista ut vad det är folk inte gillar med honom. Och jag kan faktiskt inte komma på vad fan det är, för att ja, visst, han är pretentiös och han är en konstnär och han är känslig, men han har inte gjort någonting ondskefullt mot någon. Han har aldrig lashat ut mer än att han har sagt jag gillar inte det här. Att bli liksom trakasserad. Det är det enda han har gjort. Sen har ju visst har det varit interna bråk mellan honom och den här andra killen som är och skapade det. Jag tror du ska stå i eldstaden och vrida. Men man kan inte vrida än. Nej, just det. Spoiler. Du ska tillbaka hit. Spoiler. Spelets primära funktion som alla har men, sett. Ja, men fortfarande inte kommit så långt. Men jag vill njuta lite av början här när vi ändå håller på. Jo, men alltså det finns en mörk sida av gamingkultur eller nördkultur, om man ska säga. Den här vad ska man säga, de som att det finns någon slags, man känner någon slags berättigande som spelare till saker. Tror du jag tänker? Mm. Att det liksom äganderätten tillhör spelaren mer än den som har skapat den, och vi, eller att spelare har rätt till den världen de gör, och nu vet inte jag riktigt vad jag var på väg med det, men att det känns på något sätt som att kritiken eller det som hänt där är att spelare har gått på, eller de har blivit kränkta på det där vita kränkt mansättet. Fast de har ju blivit kränkta av att en man som blir kränkt säger till att hörni, kan inte ni sluta kränka mig? Ja, och det är väl exakt så vita kränkta män blir kränkta.
och någon säger ifrån. Ja, bara du, det där var rasistiskt. Nu, det är väldigt kränkande att bli kallad rasist. Det är väldigt kränkande. Sluta säga rasistiska saker då. Ja, precis. Prata med Geezer nu. Jag vill spela vidare. Today's a special day. Adventure is ready. It's Gomez time. Och nu, det är nu du får festen, va? Samson? Ja. Läs det där. Any time, now? Just you just you just you <way. laughs> Undra om det här hörs i mikrofonen. Brr, brr, vibrationerna. Hyperkub. För de som gillar hyperkubbar och tycker att det är något man behöver ha i sitt hem eller sådär, så har ju du faktiskt gjort en hyperkub i din Society 6-affär. En hyperkub t-shirt, ja. Ja, eller ja, t-shirt behöver inte vara. Det kan man ju, man kan väl ha den på mer än en t-shirt. Society 6 har ju massa olika saker. Det där är ett språk. Så mycket vet jag. Ja, men fest tog ju jättelång tid att göra. Hur lång tid tog det att göra fest? Jag tror att det var 4 år eller sånt där. Men det känns ändå som att jag förstår att det tog lång tid, för att mängden detaljer i det här spelet, alltså, det är så många saker som bara finns på en enda plats. Mm. Det är framförallt det. Alltså visst, den här liksom spelmotorn och spelmekaniken att vrida på världen på det här sättet, det är ju klart att det kanske inte behöver ta 4 år att göra. Det tror jag inte det gjorde heller. Men just contentmässigt, alltså alla karaktärer, all grafik. Visst, man kan ju tycka sig, men vadå, kolla på grafiken, det är ju samma pelare till vänster som det är till höger. Ja, men titta då på gräset ovanpå pelaren, så ser du att det inte alls exakt samma pelare. Och sen bara hur fan de har lyckats få en motor att visa perfekta pixlar fast det egentligen är 3D-objekt. Det är ju helt omöjligt egentligen. Är det som en sån, är det Philosopher's Stone av 3D-animering eller? Ja, men lite så, för alltså de här objekten som du vrider runt på nu. Just det, världen går sönder. Återigen, spoilers. Men jag berättar vad som syns i bild. Men det känns inte som att om man inte har förstått det av att titta. Ja. Ja, nu hängde sig spelet. Det här är så fin liten detalj. Det är en sån söt grej. Jag gillar deras logga också. Han släppte ju en teaser-trailer på Fest 2. Just det. Det här projektet som inte kommer bli av nu. Ja. Jag vet att du var ju liksom... Jag var helt förstörd. Mm. Fuck you, internet, säger jag bara. Vrid runt lite nu då. Nu. Åh, så fint. Ja, nu kan vi gå ut och undersöka världen. En helt ny dag och allting som var fyrkantigt och platt är fortfarande fyrkantigt kanske, men det har dimension. Musiken gör så himla mycket också. Det låter ju typ som Vangelis tolkad på chipmusik. Mm. I was sent to guide you. I am Dot. Hello, Dot. The hexahedron has been fragmented. The hexahedron var den där stora guldgrejen så innan. Shattered and scattered all over the world. You must restore it. Without it, everything will collapse. You have received a gift. A great secret has been revealed to you. There is a world beyond your village. And dimensions beyond the ones you occupy. This door leads to the outside world, but for now it's sealed shut. The marking on it indicates that it on... Det är
open until you have collected at least one cube. There are many such doors in the world, each requiring more cubes than the last. To reach the end of this journey, you will need to find all 32 cubes. Men det finns 64. But first, you must leave this place. Har vi någon ambition om att vi ska hitta så många kuber som möjligt? There are 8 cubes in this village. Eller ska vi bara spela det? Jag säger att jag vill nog hellre bara ta mig igenom spelet. Lite sådär. Du vet, man tar saker där man kommer på något sätt. Lite lös och ledigt, hippie-fasoner. Då kör vi lös och ledigt, hippie-fasoner. Men du älskling, det får vi göra i nästa avsnitt. Ah, typiskt. Ses imorgon.